God eftermiddag kära vlogg, det här var Jimmy Knivbloggen, Knife and Knife. Och hej kära YouTube och mina underbara prenumeranter på min fantastiska YouTube-kanal. Fått många nya prenumeranter på slutet, väldigt roligt. Men det är väl snabbt att komma fram till med den här filmen. Ni väntar på en Spyderco Tenacious-video? Nej, ni väntar på en Spyderco Resilience-video. Den kommer. Den ligger på min laptop för närvarande och jag har minnesproblem med den så att jag får den inte starta upp. Den har startat upp nu däremot, men nu har jag fått igång den. Och den filmen ska laddas upp och sändas såklart. Men det här var en liten kort notisfilm jag ville visa er lite snabbt här. Och den här filmen har jag valt att döpa till CRKT, hur tänkte ni där? Jag har som sällan blivit missnöjd att öppna en CRKT-låda eller ifrågasatt deras kvalitetskontroll och liknande. Men den här gången var jag lite fundersam. Jag beställde en CRKT Lake från knivbutik.se. Och innan jag fortsätter så vill jag poängtera att ingen skugga ska falla på knivbutik.se. De kan inte hålla på att öppna varje kartong som deras leverantörer skickar till dem för att se att knivarna är ordentligt gjorda. Det här är i alla fall en liten lockback-folder och den är väldigt billig. Och det syns lite grann också. Den kommer i ett sånt här litet jeans-inspirerat sheath som jag aldrig någonsin kommer att använda. Men man kanske kan ha det till en ficklampa eller någonting i framtiden. Vad vet jag. Eller ficklampa. En annan kniv kanske. Här är kniven. Och det första som jag slogs av när jag öppnade den här. Och det är precis som det som man har sett på bilderna. Som även jag har sett på bilderna innan jag beställde den här. Att det är en ganska snygg folder. Påminner väldigt mycket om min Gerber Fastraw i sidorna. Jäkligt snygg bak till. Men ursäkta att det blåser väldigt mycket. Det första som hände när jag öppnade den här. Där kom den ja. Tumskruven här. Den lossnade. Den föll bara rätt ut ur stålet här. Man ser på kniven också om man tittar. Så ser man att den är helt sneslipad. Det här tror jag syns väldigt tydligt här. Man ser den här kanten. Den ska liksom vara rak. Den är helt sne. Tanken med den här är, det är inte att den är av här nu gott folk. Utan den ska vara öppen, den här konstruktionen. Det är som en del av designen. Den ska se ut så här i princip när tumskruven sitter på plats. Så att den är öppen. Så där ska den se ut. Men den här, den är helt, den går att dra precis rakt ut så här. Pock! Om man sliter. Det vill inte jag göra det nu. Det känns lite onödigt, men vi ska se. Här har de glömt att göra klart den faktiskt. Man ser att det är slitet och man ser att det är ett jack här också i metallen. Att den inte alls är jämn och sådär. Det var liksom nummer ett. Det hade väl varit skitsamma. Lite superlim så får den säkert att sitta. Men sen saker och ting som jag däremot störde mig ofantligt mycket på. Det är när det är problem med grindningen i knivbladet. När den inte är jämn. Och det tycker jag är helt, vad ska vi säga. Det är inte kosher med ett känt knivtillmärke. Det spelar ingen roll hur billig den är. Den ska fan i mig lämna fabriken ordentligt. Nu ska vi se om vi kan se detta här nu. Här har vi då kniven. Så tittar vi på den främre delen av knivbladet så ser ni här kanske då att grinden försvinner plötsligt. Och här framme är den nästan obefintlig på den främre delen av kniven. Den är som helt avkapad. Om ni ser hur tjock och lång den är här nere eller hur den ser ut. Den går hela vägen in till stålet här, hela vägen upp. Vi ska se om vi kan få en bättre bild här. Ja, här ser man ju att den helt plötsligt, den går som snett ner här. Rupp! Och nästan försvinner. Sen vänder vi på den. Här är den. Så som jag hade tänkt att den skulle vara. Rak grindad från hela vägen bak ifrån. Och hela vägen fram. Här ser ni ju. Perfekt grind. Så vänder vi. Och så ser ni att spetsen försvinner som ner här. Rip.
Den är som sneslipad. Den ser nästan precis likadan ut som min Spyderco Resilience gjorde faktiskt när jag fick den. Och det gör den ju fortfarande. Men jag tänkte visa er hur det ser ut. Där har jag, och det är lite ovanligt med Spyderco att de får såna saker fel. Om ni tittar på den här. Nu ska vi se om vi kan få en bra fokus på grinden. Där är jag. Sen hur långt in de har valt att ta relief cutten. Alltså det vill säga hur långt in han... Där är min nagel. Hela vägen hit ingår den. Så tittar ni hur den ser ut på den här sidan. Jättekraftigt. Det går in jättemycket. Så vänder vi på den. Ser ni? Helt jämn grind. Från botten till toppen. Som det ska vara på Spydercos. Vänder vi. Bazunga. Här ser ni att de har gått in väldigt kraftigt. Jag hoppas att det syns. Men. Det var lite tråkigt. Att tumskruven lossnade på den här. Den här tumskruven går ju bara och naturligtvis och säkert limma dit. Och det som är lite tråkigt med att grinden nästan försvinner här framme. Det är att den är lite svårare då att underhålla när den blir slö här framme. Och vilken är dess del på kniven som används ofta. Så att här. Ser ni att grinden, den är bara någon millimeter där. Så snurrar vi. Bang. Så. Och så. Så det var lite tråkigt. För övrigt en annan en riktigt vacker och snygg fällkniv för pengarna. Jag ringde knivbutik omgående Tobias där som är guld som vanligt. Han sa bara det, du, jag skickar en ny kniv omgående. Ja. Den här kniven fick jag faktiskt behålla också. Nu vet inte jag hur mycket han vill att jag ska säga det. Men nu säger jag det ändå. Han skänkte den här till mig. På grund av att den var. Ja, på grund av detta. Och det tackar jag så hemskt mycket för. Servicen är ju som alltid outstanding på knivbutik.se. Nog pratat om det. CRKT. För helvete, skärper. Det går ju inte att tumskruven lossnar typ det första som gör när man packar upp kniven. 16 dollars kniv står den listad som. Jag vet, men VTF. Det är ert namn ni sätter på den. Det är ungefär som att någonting som man sätter märket Ferrari på skulle lossna det första den gör. Men ja. CRKT Lake. En ganska fin fällkniv annars designmässigt. Kvalitetskontrollen på den här. Ja. Not so good. Men. Det är det här jag menar, mina vänner. Det här med att välja en bra butik att handla knivar på nätet. Många ni tjatar, mycket av mina läsare tjatar. Mycket av mina läsare pratar om eBay hit och dit. Och man gör sina fynd där. Jag hade kunnat säkert kapa en 50-60 spänn på att handla därifrån. På den här kniven. Men guess what? De här felen som jag har påpekat på kniven nu. Tror att någon eBay-aktionär hade tagit tillbaka dem. Rakt av utan problem. Ja. Klart det finns sådana säljare av, men jag tvivlar ganska starkt på det. Jag handlar i en svensk knivshop, dels för att gynna svenska företag och framförallt för servicen som en sån här gång när det blir lite snett. Tusen tack Knivbutik och Tobias för ert som alltid superhandlande i ärenden då det är någonting som har gått lite fel. Och såklart än en gång vill jag påpeka att ingen skugga ska falla. Och knivbutik. Det här är CRKT:s fel och det är deras fel endast. Tusen tack i alla fall, knivbutik. Det var allt jag hade. Det kommer, Resilience-filmen kommer. Förlåt för att det tar sån tid. Ta hand om er så länge. Vi hörs och synes. Stay sharp.